Sega arbetade för en stor marknadsandel av Nintendo i slutet av 80-talet och början av 90-talet var det viktigt att kunna spegla det storspel som var exklusiva till Nintendos enhet. Mest känt för Sonic, Segas svar till Mario, vilket dock hade försökt sedan med Alex Kidd åren innan, men misslyckat. Wonderboy-serien bokade småningom ihop både Zelda och Metroid. Shining Force speglade det då Japan-exklusiva Fire Emblem-spelen, och snabbt efter Donkey Kong Country var Sega plötsligt väldigt angelägna att pröva förendraterad grafik. Det sträckte sig vidare till det tredjepartsspel som höll sig till Nintendo. Streets of Rage var mer eller mindre detsamma som Final Fight. Fantasy Star kontrade både Dragon Quest och Final Fantasy, och Disney-licensspelen var Sega så villiga att ha att det till en början utveckla dem själv. Det här för oss till den dåvarande situationen med Tetris. I slutet av 80-talet hade Nintendo förhandlat till sig ensamrätt åt Tetris och hemmakonsoler, vilket ledde till att Tengen förlorade ett rättsfall kort efter. Sega hade ingen möjlighet att släppa Tetris till sin konsol, och eftersom det här var tiden då Tetris fortfarande var mer eller mindre synonymt med genren, stod Sega utan ett pusselspel till hårdvaran. De behövde hitta sitt egna Tetris. Istället för att utveckla något eget från grunden köpte de rättigheterna till ett primitivt datorprogram utvecklat av Jake Gertsen som kallades Columns. I Columns är de fallande pjäserna en uppsättning av 3 färgjuveler på höjden, en kolonn. Det gäller att bara upp 3 lika färgjuveler i rad för att eliminera dem och tjäna poäng. Ganska enkelt och standard redan för den här tiden, men det har en hake. I Columns vrider inte pjäserna som väntat av de flesta andra pusselspel med fallande block. Istället förskjuter du ordningsföljden av de 3 juvelerna du har på hand. Det kan framstå som lite komplicerat först, och växlandet känns inte lika intuitivt som vridandet i andra spel. Det kan redan ett tag kännas lite styltigt att inte kunna vrida blocken. Sega släppte däremot Super Columns The Game Gear som försökte introducera möjligheterna att både vrida och förskjuta pjäserna, men det blir snabbt för komplicerat, och i alla fall jag började mest fokusera på att bara vrida eller bara växla. Så funktionen att skifta ordningen på juvelerna är trots allt ett bra och balanserat kontrollschema som faktiskt gör Columns lite unikt än idag. Enligt Columns inramning ska spelet i San Kalaanda ha varit ett populärt tidsfördriv av handlare i det gamla Fenicien. Musiken drar från grekisk mytologi genom att döpa de 3 huvudspåren efter morerna Kloto, Lachesis och Atropos. Och den visuella designen är i allmänt väldigt medelhav. Det senare spelar också plockat från den forna Egypten. Presentationen känns gammal och antik, vilket tyvärr kanske inte allt för långt ifrån sanningen med spelet. När Tetris och Gameboy i symbios hade sålt multum gick det inte lika bra för Columns och Game Gear. Så ambitionen om Tetris-dödaren var kanske inte så långlivad. Istället fick Sega ögon för Puyo, som med sina färgmatchade kedjereaktioner var väldigt likt Columns. Och det avståndet kortade Sega ytterligare genom att göra Columns-spelen mer duellfokuserade med färggranna utmanare. I och med att Columns blev en Puyo-utmanare stod serien då inför ett stort problem när Sega då en dag köpte rättigheterna till Puyo. Columns-serien hade egentligen börjat stanna av redan efter Mega Drive. Vi fick en matrik Sega Ages-samling på Saturn, men efter det såg spelet med spin-offs med Sakura-varumärket och ett udda Game Boy Color-spel med Tezuka-tema. Spelet letade sig även till Super Nintendo, så under en märklig period 1999 satsade Sega på att publicera serien till Nintendos hårdvara istället för sin egen. Serien mådde lite värst bra, så när Sega köpte Puyo levde med den sista spiken i kistan och något plötsligt utbyte. Puyo är en populärare spelserie, snarlikt men kanske lite mer funktionellt mångsidig än Columns. Och det är tydligt att i Segas ögon är mycket rimligt att fokusera på den serien istället för Columns. Spelet letade sig blygt i mobiltelefoner, men togs ner och har sedan dess varit tyst utöver Mega Drive-samlingar. Från att utmana Tetris till att härma Puyo är Columns en historia om ett spel som gick i tiden. Det är inte dåligt. Det har fortfarande sina egenheter, men det har ingen framtid. Den nyrollade inramningen går full cirkel, och idag är Columns precis som inspirationen. En gammal marmorstaty från det förflutna, hopplöst malplacerad i nutiden.
Men alltså, ett pusselspel där man matchar 3 likvärdiga juveler i rad genom att byta plats på block. Glöm Chariki, Bejeweled är en Columns-klon.